Hej Erika! Hej! Vad ska du göra idag? Baka. Vad ska du baka? Jag ska baka scones. Och inte vilka scones som helst. Nej, det är Mary Berry's Devonshire scones. Och varför kan du baka dem så bra? För att jag har jobbat i Storbritannien på café och på ett slottscafé. Och där var jag tea room manager, som det heter så fint. Och då lärde jag mig göra de här sconesen och de är fantastiskt goda. En bra scones ska man kunna dela på med fingrarna utan en kniv. Så vi ska se om vi lyckas. Yes! Och här har vi lite ingredienser. Ja, vi använder ett litet fint bagerivetemjöl. Ja. Och sen har vi socker. Socker. Vi har bakpulver. Vi har lite salt. Och så har vi mjölk. Yes. Och ägg också. Ägg också. Och jag brukar köra min i en sån här blender. Men att jag blandar mjöl och alla de torra ingredienserna med lite smör. Och så sätter jag mjölk och ägg separat. Och sen blandar man ihop det. Man ska inte röra en scones för mycket. För då blir det lite seg. Så man ska liksom så lite som möjligt hantera den till en deg. Så här har jag nu vägt upp smör. Och ska sätta det i den här. Och man kan dela på dem lite grann så att de inte blir så stora bitar. Så delas de bättre. Hur länge har du jobbat i kök? I 30 år. Mer än 30 år har jag jobbat i kök. Café, i bar. I serveringen. I 10 olika länder. Så Du måste berätta vilka länder du har jobbat i. Jag har jobbat i Sverige, såklart. Och sen gjorde jag en karriär i USA. Som au pair på 90-talet. Sen har jag jobbat med dykning i Vietnam och i Thailand. Och i Thailand så träffade jag min man som var dykinstruktör. Och sen har jag dykt och jobbat och flyttat runt med honom. Så vi har bott i Oman tillsammans. Jag har jobbat i Bahrain. Och jag har jobbat i Skottland, för min man var från Skottland. Och vi har jobbat i England. Och vi har jobbat tillsammans på en liten lilleplutt ö som ligger i Sydatlanten. Som heter Ascension Island. Och sedan har jag själv jobbat, efter att min man gick bort, har jag jobbat på Cypern. Så det tror jag blir 10 länder om jag inte har glömt någon. Ni får räkna. Glömde du Sverige? Ja, Sverige började jag med såklart. Jag var ju i Sverige från början liksom. Din man gick bort. Ja, han gick bort i cancer. Ja, han dog i cancer. Och vi brukar säga på svenska att man går bort. Men man går ju inte bort och hälsar på någon. Utan man dör helt enkelt. Ja, nu ska vi se. Nu gör jag en dubbelsats. Så jag har gjort smör 150 gram. Och så ska jag göra då 100 gram socker. Och jag har telefonen här för att jag måste kanske kolla. Men vi väger upp 50 gram socker. Och det skulle ju vara dubbelt, så då blir det ju 100 gram. Se om jag kan stanna i tid. Titta vad bra. Och då stoppar jag också där i den här skålen. Det som är roligt med Erika är att hennes favoritprogram är ofta matlagningsprogram. Ja. Vad tittar du på? Då tittar jag på Mästerkockarna, fast den brittiska versionen som heter Masterchef. Det brukar jag tycka om att kolla på. Och jag kollar på, också tycker jag om att titta på dans. Då finns det en dansshow i Storbritannien som heter Strictly Come Dancing. Den tycker jag om att titta på. Nu sätter vi i lite bakpulver. En matsked kanske blir lite mycket, men vi tar, i det här receptet ska det vara ett mjöl som har bakpulver i sig, och det har ju inte vi, så vi lägger i lite extra. Så jag sätter 2 matskedar bakpulver och vi ser hur det går. Vart har de bakpulver i? I Storbritannien har de ett mjöl som har bakpulver i sig. Jaha. Ja.
Och det heter self-rising flour på engelska. Ett mjöl som gör att kakorna reser sig lite grann, att de blir lite fluffigare. Man kan säga. Sätter vi lite salt. Sätter jag lite salt i handen där, det blir ungefär 1,5 tesked kanske. På svenska så finns det ett uttryck att man höftar. Det är ju ganska roligt, därför att vart är höften? Jo, den är där. Och när man höftar mått så, ja, då mäter man i handen. Då mäter man i handen lite. Då brukar det inte bli så perfekt. Här har jag mitt lilla recept. Devonshire, hur säger man? Devonshire scones. Ja, Devonshire. Eller Ja, det var det jag tänkte. Devonshire. Säger man Devonshire eller Devonshire? Devonshire, Devon. Det är svårt att säga. Det är svårt att säga, det kan vi konstatera. Nu ska vi se, då har vi 450 gram av det här fina mjölet. Och det skulle ju vara gånger 2, så det blir 900 gram. Vi ser om Marie har någon decilitermått. Här har jag en som är... Tar vi en sån. En stor, och det står ju 1 deciliter där på dem. Men nu ska vi ju väga, så då spelar det ingen roll. Men det är lätt att ösa med den här. Har du jobbat som lärare någon gång? Nej, aldrig som lärare, förutom då när jag dök. Då var jag ju dykinstruktör. Och det är väl, kan man säga, en dyklärare. Och när man dyker så har man ju såna här stora tuber på ryggen. Så man får luft igenom, så man kan gå ner under ytan och andas genom en regulator. Och då har man luft med sig på ryggen. Och det brukar vi kalla att man är en dykare. Det är för att jag tycker att du är väldigt pedagogisk. Ja, tack. Tack. Nu ska vi se, Marie, nu har jag öst på en massa här. Och då har skulle vi ha 450 gånger 2. Så det blir ju 900. Så jag fortsätter att ösa på lite grann här tills vi... I Sverige så mäter vi ju ofta i deciliter när vi bakar. Men hur gör de i England? De väger ofta. De har ju ett litet annat system som heter Imperial-systemet, som är ounces och för i Sverige så använder vi ofta decilitermått, men det stämmer ju inte riktigt, för ibland packar man ju mycket hårdare i decilitermåttet. Så då är det bättre att väga. Ja, jag väger också jämt. Om man inte tar det på höften. Ja, man kan höfta. Man kan höfta. Så här har jag nu smör, bakpulver, salt. Och så lägger jag i lite granna mjöl åt gången så att det inte blir så mycket klumpigt. Och nu kommer den här att låta, så nu får kanske Marie ha lite försiktigt med ljudet här. Ja, men jag redigerar efteråt så jag tar bort ljudet. Bra. Jag sänker ljudet så ni inte får trumhinnesprängning eller något. Eller hur? Vi ser att det är ett lock. Och det här brukar vi kalla en matberedare. Och det finns en kniv där i som skär sönder lite grann och mixar lite grann. Och vi vill ju inte mixa så mycket, så vi ska blanda lite försiktigt åt gången. Så vi kan få på locket. Den är gammal. Den där är från 1998 tror jag. Oj, den var gammal. Här har vi nästa kompis. Kockkompisen! Hej! Maggie Brun! Då kör vi! Ja. Och då kör jag lite försiktigt och lite åt gången, som man blandar försiktigt. Man brukar säga att man pulserar mat när man gör det i en matberedare så här. Ni vet, som ett hjärta pulserar ju när det trycker ut blod i kroppen. Och det här blir också en slags pulsation. Det var ett nytt svårt ord. Det blev en stor sats det här. Jag vet vad jag gjorde för fel. Jag har nämligen gjort Devonshire scones en gång och de blev inte riktigt som Erikas. Nej. Jag har gjort Devonshire scones också. Och de blev inte alls bra. Så eller de blev goda, men de blev inte som dina. Nej. Och det kan ju vara att man inte har
Pulserad. Pulserat? Jag pulserade inte mjölet. Jag bara tryckte och sen bara... Jag tror till och med jag körde det i mjöl. Alltså i den där bakmaskinen. Bakmaskinen? Ja. Mm. Och nu har vi pulserat med lite av det här mjölet. Och nu ser ni, nu har ju de här smörbitarna försvunnit och blivit mycket mindre. Det här är en smörbit. Men den har blivit mycket mindre. Så sätter vi resten av mjölet. Så medan jag gör det ska Marie då få ta fram ett litermått som vi kan ha våran mjölk och ägg i. Okej, här har jag ett köksskåp. Här har jag litermått. Wow. Det är många mått här. Så den får du ta. Den tar jag. Då ska vi kolla på Mary Berries recept igen. Det är väl lite reklam. Mary Berries. Då ska vi ha ungefär 225 milliliter. Och här står det 8 FLOZ och det betyder fluid ounces, att det är vätska. Men vi ska ju gå då på milliliter som man kan omvandla, som det heter, till deciliter. Står det på engelska där? Mm. Ja. Där står det på engelska. Och det här är ju 1 deciliter eller 100 milliliter säger man. Och nu ska vi ha 2,25. Och då om man lägger ihop det 2,25 med 2,25 så får man 4,5 deciliter. Så det ska vi mäta upp 4,5 sån där. Då mäter vi. Eller vi och vi. Erika mäter. Då mäter vi Erika. Vilken tur jag har som har fått en gästspelare. Då har vi 1 deciliter. 2 deciliter. 3. 4 deciliter. Och 1,5. Där blev det inget höfta. Där var det inget höfta. Och vi har ekologisk mjölk. Och den här mjölken är lantmjölk. Så den är lågpasteuriserad och icke homogeniserad. Vilket betyder att man har inte slagit sönder fettklumparna. Precis. Och det ska vara nyttigare för kroppen. Precis. Då knäcker vi 2 stycken ägg i det här. 1 ägg. 2 ägg. Och försöker då inte få med några skal. Så. Lyckades du? Jag tror det. Så tar jag en gaffel och vispar runt lite så att äggulan går sönder. Och att ägget blandas bra med mjölken. Varför inte en visp? Min farmor sa alltid att när man ska göra omelett så ska man slå, eller man ska vispa. Hon brukade säga slå, men man slår ju inte någon utan man säger det. Vispa gammaldags. 10 gånger eller 12 gånger. Och sen är det omeletten bra att steka. Okej, så du använder en gaffel? Jag använder en gaffel för att dela sönder lite grann. Och nu ska jag blanda i det i den här mjöl, salt, bakpulver, socker och smörblandningen. När man har då gjort den här blandningen innan så har man ju kunnat blanda det så smöret har delat sig med och blandat sig bättre med mjölet. Så nu kan jag ju röra ihop det här utan att blanda för mycket. Jag kommer också spara lite grann av den här ägget och mjölken. För då kan man sedan pensla på de här skonsen så blir det en fin stekyta. Liten brun yta på. Så nu blandar vi den här i. Och så har jag lite grann kvar där i som vi kan göra. Så har vi en träsked. Och blandar ihop. Snart kommer jag gå in med händerna också. Och det är ju viktigt att man har tvättat händerna innan. Så att de är rena. Det här är de godaste sconesen. Har man någon gång ätit Devonshire scones så
är de andra sconesen inte lika goda. Inte riktigt lika goda. Nej. Då ska vi se, lyfter vi undan. Jag kan ta den där tekannan. Tekannan på Marie. Okay. Ska jag ta något mer? Med äggskalen som du sparar och torkar. Jag sparar och torkar äggskal och lägger ut på jorden så att det blir mer kalk. Här sparar jag mina äggskal. Så. Då lägger jag upp det här blandningen på bänken. Vi ser den är ju väldigt mjölig fortfarande, så vi får hoppas att den blandar ihop sig bra utan att behöva blanda för mycket. Ska man inte blanda för mycket? För då brukar man säga att man gör för mycket glutentrådar och då blir de lite sega. Ett bröd brukar man kunna blanda och man blandar och knådar, som det här heter, för att bygga mera glutentrådar. Så blir det bättre i ett bröd. Det får vi göra på en annan film. Baka bröd. För på scone ska det inte vara lika långa. Men de vill man ska kunna vara lite sprödare och mjukare liksom. Ska vi se hur degen blir. Mm. Är det jobbigt att... Alltså du har lite ont i du har brytit armbågen en gång. Ja, precis. Man brukar säga att jag krossade armbågen när jag ramlade en gång ute. Och går det bra ändå att knåda deg eller gör det ont? Nej, det går bra. Jag behöver inte göra så mycket knåda på det här, så det var bra. Och om man ska knåda mycket så har jag en bakmaskin ifrån 1950 som funkar jättebra. Den är jättebra. Nu har jag inte använt en kavel utan jag har plattat ut det här lite grann med händerna. Och blandat ihop det lite försiktigt. Man ska inte kavla med kavel. Man kan kavla med kavel men inte så hårt. Man ska gärna trycka ut dem lite. Det räcker så här. Och man brukar säga att höjden på en skons ska vara kanske 1,5 centimeter. Så den blir ungefär dubbelt så stor. Och när den är i ugnen. När den är i ugnen. Precis. Så blir den dubbelt så stor. Precis. Och då har jag tagit till ära ett hjärtform. Ja. En hjärtformad kakskärare kan man väl heta. Det här brukar man ju använda också när man gör pepparkakor till jul. Då har man ju en sån här liten. Så man kan skära ut och då sätter man den, trycker ner. Så. Och så får man ut ett fint hjärtformat skons. Så. Hur ser kanterna ut? För mina de ska vara så här lite fluffiga, liksom lite spröda kan man säga. Precis, de är spröda. För att när jag då gjorde jag så här liksom att ni hade, och så var jag tvungen att göra så här. Och då blev kanterna fel. Och ibland när man gör med ett glas så blir det ju inte heller samma kant. Man bör ha något typ av vassare. Så lägger jag dem på ett papper. Ett bakplåtspapper. Och på en plåt. Så. Hur många grader ska ugnen vara på? Ungefär 200-225. Har vi satt på ugnen? Ja, ugnen är på. Vilken tur. Så. Hörde du att jag sa att har vi satt på ugnen igen? Ja. Jätteduktig. Jag är jätteduktig. Så jag räknar mig själv med vi hela tiden. Fast jag står här och håller i en telefon. Mikrofon och telefon. Ja. Filma. Så. Alla de här grejerna som blir över här. Då kan man blanda ihop sedan också och göra en ny skons. Ja, men det blir degen är bra ändå då. Den blir inte för arbetad. Lite mer arbete. Man får vara försiktig igen där när man arbetar. Så därför är det bra att lägga så nära
Så man får så lite deg som möjligt över. Ja. Då får man de fina direkt från början. Det blir tjocka och goda de här. Det ska bli roligt att se hur de ser ut. Så där blev inte mina på kanterna. Men jag tror att först körde jag degen i en bakmaskin. Jag gjorde inte försiktigt. Och sen så kavlade jag degen ganska brutalt. Så degen var väldigt slät. Ni ser, min är väldigt porös, brukar man kunna säga, att den är lite sådär nästan delad. Men det brukar smälta ihop bra. Ja. Så det ska vara lite sådär. Så nu vet jag vad jag gjorde som inte du gör. Mina blev goda, men de blev kanske lite mer kompakta. Ja. Inte lika porösa. Inte lika porösa och fina. Men jag har heller inte jobbat på ett slott som ansvarig för kaféet. Ja, tea room manager. Tea room manager. Men var inte du på ett slott i Skottland också? Det här var också i Skottland. Det här var utanför Aberdeen som det heter. Ligger i nordöstra Skottland. Och sen också jobbade jag som kock på ett slott åt en lord och lady som de har i Storbritannien. Som är gamla anrika släkten som lever kvar lite grann. Och de hade ett slott och då jobbade jag som kock till familjen. Och det är nästan som adel. Alltså i Sverige säger vi adel. Och det är väl den engelska adeln. Ja, precis, det kan man säga. Vad sa du? Lord och lady, vad är det på svenska tro? Är det nej, inte greve, för det är count. Ja. Och countess. Jag vet inte. Jag tror inte vi har något motsvarande på det. Men en lord sitter med i The House of Lords i London. Han sitter med i politiken och bestämmer vissa delar. Det är House of Commons som bestämmer i Storbritannien. Men House of Lords sitter också med. Och det är de som House of Commons måste banka på dörren varje gång till House of Lords och tillåter dem att de ska få börja. Eller om det var tvärtom. Ja. De har en politisk funktion i alla fall. De har en politisk funktion. Så det är inte riktigt hartig heller och det är inte riktigt. Nu har jag lagt dem så här. Jag har lagt 1, 2, 3. Och så lagt 1, 2, 3, 4. Så det är lite mellanrum mellan varje. Så på den där är det 3 gånger 4 blir alltså 12. Yes. Duktiga vi är. Även på matte. Vi är nästan världsbäst på allt. Nästan på allt. Jag känner Erika väldigt väl. Sen vi träffades första gången 1991. Oj. Nej, 91. 91. På nyårsafton. Ja, var det på nyårsafton? Ja. Oj. Då träffade jag Erikas bror. Och som heter Fredrik. Och vi har ett barn ihop som heter Johannes, som är nu 29 år. Men vi separerade 2004. 2005. Någon gång där. Det är inte så lätt att veta. Inte så lätt att komma ihåg. Så jag är väldigt god vän fortfarande med Fredrik. Och ännu godare vän med Erika. Som jag behöll. Ja. Nu ser ni här, det var lite deg kvar från den plattan som jag gjort. För att försöka få så lite deg kvar som möjligt. Och som jag inte behöver blanda igen. Men nu blandar jag ihop den lite försiktigt. För det är ju dumt att kasta det här. Det är fortfarande fint. Men den här kan bli lite segare. Kanske lite segare. Man brukar inte märka någon jätteskillnad. Det ser jag bara försöker försiktigt få ihop den. För den smälter samman i ugnen när den bakas. Så kör vi nya. Det kanske blir 4 stycken på den där. Ja, vi hoppas. Vi får se. Ja. Tre, 6, 9. Ja, det kanske blir 2 plåtar. Det är jättebra för vi är 1, 2, 3, 4 som ska äta och man orkar inte så jättemycket.
Man kanske orkar, alltså 3 har jag aldrig orkat. Nej, precis. Det blir, de blir maffiga. Och det bästa är då att jag har en frys där man kan frysa in saker i. Och då kan jag äta Devonshire scones gjorda av Erika utan att behöva... Ta hit Erika! Ja, utan att Erika behöver vara här. Så, och så blev det en liten plutt till. Då ska vi se om vi kan hitta någon plats till den. Annars får vi lägga den på en annan plåt och ta sen. En till. Och så blir det en liten rund. Och den kan väl kocken få smaka när den är klar. Då gör vi en liten rund boll. Det kan få vara kockens. Den är kockens. Den får vara kockens. Vi får se. Får den inte plats den där 2? Vi får lägga den lite fortfarande med mellanrummen. Och sen den lilla runda. Lägger vi den här. Den var så fin den där. Den får vara där. Den är så fin att filma sen som liksom... Så. Där får den vara. Okej. Nu ska vi hitta en pensel. Ja, men penslar har jag här. Där. En voilà. Voilà. Det här är en pensel. Och nu kommer ni ihåg att vi hade lite mjölk och ägg kvar. Och då ska vi pensla. Yes. Pensla våra fina scones med ägg och lite mjölk. Så blir det fin bakyta när den kommer ut från. Hur länge ska de vara i ugnen ungefär? Jag ska se vad receptet säger för någonting. Men jag brukar säga tills de är klar. Men det är svårt att veta. Och Erika, hon har sån här jättebra näsa. Vart är din näsa? Har man arbetat som kock länge så känner man på lukten nästan när allt är klart. Ja, och gärna innan det blir bränt för det känns ju också. Ja, men det ska lukta på ett speciellt sätt när det... Det brukar lukta klart, säger jag. Ja, det måste man gå en egen kurs för. Det kommer med erfarenhet. Nu ska vi se min mjöliga telefon här om den vill. Nu ska vi se hur länge det ska vara i ugnen. Om man får en liten mera... Då står det preparation time, det är den förberedelsetiden man har när man ska baka. Och cooking time är ju hur lång tid det ska vara. Och det ska bli ungefär 20 scones. Vi ska räkna hur många vi har. 220 grader och vi har ju satt... Grader. Grader. Grodor och grader. Grodor och grader. 220 ungefär på termometer. Och så ska det vara inne i ungefär 10-15 minuter. Så vi provar. Vi provar. Sätter vi in den. Det finns en liten barnsång som heter och så skjuts in i ugnen. Skjuts in i ugnen. Så. Då kan jag stänga av, eller då tar vi en liten paus. Tar vi en paus och ser på resultatet. Ja. Yes, nu ska vi se. Nu har det gått några minuter och nu börjar det inte riktigt lukta klart än. Inte riktigt lukta klart, men det luktar gott. Och jag har sällskap som också tycker det luktar gott. Det här, hon viftar på svansen. Aha. Nu får du akta nosen. Tut tut. Nu ska vi öppna. Ser ni här? Nu har de höjts. De har blivit ganska mycket högre. Och delat sig lite denna där. Så när vi kommer ihåg vi sa i början att man kan dela dem med fingrarna. Vi ska visa hur man gör det sedan. Men nu börjar de bli halvklar. Så halvklar. 5 minuter till. På 220 grader kör vi. Yes. Och nu ska jag också vispa lite grädde. Och Marie håller på att koka kaffe. Och så har vi en plåt till som ska sätta in. Sen har vi klart här. Ja, vi ska duka lite finare. Så, paus. Nej, vi vispar grädde. Nu ska vi vispa lite grädde. För jag tycker det är gott med grädde till. Och sylt, hemgjord sylt. Eller någon god jordgubbssylt. Eller någon sån där finare sylt är gott till. Så men ska du vispa, hur hårt vispar du grädden? Ungefär som till pannkaka. Det är lite svårt. Så man ska vara lite gräddig. Den ska inte vara lös. Men man ska kunna sätta den på kakan, sconesen, utan att den ramlar av. Ja. Så vi vispar. Så, nu har jag vispat grädden. Så att den är... Så man kan breda den på mackan och sylten. Istället för smör. Skyddar handen när jag vispar, eller skyddar
grädden när jag vispar så att det inte skvätter. Då håller jag handen fram och då blir det sådär. Då skvätter det på handen istället. Skvätta! Man kan skvätta vatten på varandra. Men inte så bra att skvätta grädde på varandra. Nej. Den där tycker... Vem tycker om dem? Jättegott! Oj, oj, oj! Det här vet Maggie. Att när man vispar så får man slicka av visparna. Smaka. Och så får man ju diska dem sedan förstås. Ja, man måste diska visparna. Nu skvätter det på Maggies ögonbryn. Alltså, Tack så mycket! Klart! Ja, vad ska vi göra nu då? Nu ska vi se vad de här skonsten är. Ska vi vänta eller är de... Ja, vi väntar lite. Ja. Nu börjar de bli klara. Så, Nu luktar de klart. Nu luktar de klart. Och de har också blivit klar under där. Och man får vara försiktig när man är kock för att jag tål värme ibland lite mer än vad andra gör. Med mina fingrar. Jag kan inte ta ut en plåt så här. Då får jag ha pannlappar som de här heter. Pannlappar, grytlappar. Grytlappar. Och så sätter vi in nästa. Oj, vi ska sätta lite ägg på dem. Så, då stänger jag den. Tar du av kaffet? Jag tror kaffet är klart. Kaffet. Här har Marina gjort kaffe. Som kokar upp så här. Ska vi göra kaffe med mjölk sedan. Ja, det ska jag göra i en liten kaffemaskin så det blir skummat mjölk. Det kommer bli en bra frukost. Det blir en god frukost det här. Nu, det som låter i bakgrunden är diskmaskinen som är på. Så. Penslar vi och penslar och penslar. Så. Den här har ju inte varit inne i ugnen så den kan man ta med händerna. Men den här är varm så den får man passa sig för. Har du sett vilka fina hjärtan? Så. Och se vad fluffiga de är på kanten. Alltså de blir som håliga. Och det är för att man ska kunna vrida dem sen. Så att om man delar på dem genom att vrida på dem. Jag tror min ugn är lite ojämn. Den här är mer gräddad än den. Men det blir så. Varmare på kanterna. Ja. Man kan vända plåten mitt i där om man vill. Då man snurrar runt det lite. Ja, nu ska vi vänta en stund till. Ja, nu är andra plåten klar. Så, titta vad fina. Och här är den här lilla kockbiten nu då. Men den ser också fluffig Den ut. ser också fluffig ut. Den går säkert att dela Så ser ni också. här hur fina de är, fluffiga de är. Att det går att dela dem. Då lägger vi dem på tallrikar. Så ska vi servera med grädde och sylt. Och te och kaffe. Och som Just det, jag sagt, ska stoppa. man kan, om man har jobbat länge som kock, plocka dem direkt från plåten. Men annars ska man vara försiktig för det är varmt. Man brukar säga att man har kockfingrar. Precis. Nu vart det mycket, den får vi inte plats med mer. Så, det får bli så. Otroligt tjusigt. Och här är det en fin gammaldags handduk som vi... Som är Lägger gjort in av dem i- lin. Lin, precis. Det brukar Det vara är- farmödrar och mormödrar. Ja, det är faktiskt, det står ett R på den här för Rödemark. Rödemark. Så. Och Thomas, som är min man, vem har broderat det? Min mamma, Ja, och hon hette Maj-Britt. Maj-Britt Rödemark. Och det är jättebra för jag heter ju Marie Rödemark. Och på många handdukar står det MR. Då är de mina. Rödemark. Mina Rödemark, Marie Rödemark. Eller hur? Erkänn att du gifte dig med mig bara för att jag skulle passa in i monogrammet. Absolut. Så var det. Sen har vi en gäst på besök. Hej, vad heter du? Jag heter Åsa. Och du kommer från... Jag bor i Eskilstuna i Sörmland. Ja. Det är 1 timma från Stockholm ungefär. Ja. Och
Och nu börjar bordet bli klart. Så Vi här har vi grädde. Vi har Icas jordgubbssylt och vi har aprikosmarmelad och vi har ekologisk hjortronsylt. Och sen i den där pyttelilla där är det Fikonmarmelad. fikonmarmelad, Och så har vi kaffe och te. kaffe och te. Kanske måste ta fram mjölk och socker. Ja. Så nu ska vi för Nej, vi måste visa hur man gör när man brer. Då Nu ska Erika få visa hur man brer. Hur man delar och hur man brer. Ni kommer ihåg i början så sa jag att man skulle kunna dela dem med fingrarna och inte en kniv. Så nu kommer det ultimata testet. Går de att försiktigt vända isär? Woo! Det gjorde de. En applåd till Erika! Nu kan vi äta Nej, stopp. Hur brukar du göra sen då? Då vill jag ha smör. Jaha, ska du inte ha grädde? Jag vill ha smör. Okej, vi hämtar smör. Vi hämtar smör. Smör, där. Smör. Bregott smör. Och då sätter jag lite smör. Och de här är ju varma så då smälter smöret lite granna. Man brer på smör och smöret smälter. Smör. Kan ta bort. Locket. Och sen beror det ju då på, jag älskar jordgubbssylt så jag tar lite jordgubbssylt. Det finns 2 olika sätt att göra scones på, säger de. En del börjar med grädden först. Och sen sätter de sylt. Och en del börjar med sylten först. Så. Och sen sätter de grädde. Och vad heter de olika delarna? Vet du det? Alltså. Nu kommer jag inte ihåg exakt vilken som gör vilken. Men det finns Devonshire, eller Devon. Och det finns Cornwall. Och de där är ju två kommuner i Storbritannien nära varandra. Och de brukar liksom twista lite och vara lite osäker på vem som har rätt. Så en säger att man ska alltid ha sylten och grädden. En del säger grädde och sylt. Så nu får ni prova och så får ni skriva till Marie och säga jag tyckte det var godast med grädden först. För det tycker jag. Då gör vi så. Då gör vi så här. Ja, vad säger ni som tittar? Vill ni också prova? Jag tror jag ska ha med Erika som gästföreläsare varje gång för hon är bäst. Jag är bäst. Nu kommer en gloslista på alla svåra bakord som Erika har sagt. Så att ni får höra dem en gång till. Nu ska jag äta scones. Devonshire scones. Trevligt söndag. Trevligt. Så, ja, det här är söndag för oss, men vi får se vilken dag jag lägger ut det här. Hej! Jag tar inte bara upp bakord, jag tar upp lite alla möjliga svåra ord. Scones, baka, tea room manager, dela med fingrarna. Ingredienser: bagerivetemjöl, socker, bakpulver, salt, blender, blanda, torra ingredienser, separat, hantera, göra karriär, dykning, gå bort i cancer, dubbelsats, recept, 100 gram, en skål, ett matlagningsprogram, mästerkockarna, en matsked, self-rising ska det nog vara, fluffig, en tesked, höfta, en höft,
Ett mått. Mäta. 1 decilitermått. 1 deciliter. Väga. Ösa. En dykinstruktör. Tuber. En regulator. Pedagogisk. Ösa. Öst. Ett system. Packa hårdare. Lite åt gången. Klumpigt. Ett lock. En matberedare. Mixa. Blanda försiktigt. Pulsera. En pulsation. En bakmaskin. 1 litermått. Ett köksskåp. 1 milliliter. Omvandla. Ekologisk. Lågpastöriserad. Homogeniserad. Knäcka ägg. Ett skal. En gaffel. Vispa. En äggula. Blandas. En visp. En omelett. Slå. Vispa. Steka. Dela sönder. En blandning. Röra ihop. Pensla på. Stekyta. En träsked. En tekanna. Ett äggskal. Kalk. Lägga upp. En bänk. Mjölig. Gluten. Bygga glutentrådar. Seg. Knåda deg. Spröd. En deg. En armbåge. Krossa. En kavel. Kavla. Platta ut. Trycka ut. Höjden. En ugn. Ett hjärtformat kakmått. Pepparkakor. Trycker ner. En kant. Ett glas. Vass. Bakplåtspapper. En plåt. En grad. Sätta på ugnen. Arbetad deg. Brutalt. Slät. Smälta ihop. Kompakt. Ansvarig. En kock. Adel. En politisk funktion. Ett mellanrum. Separera. En platta. Blanda ihop. Bakas. Maffig. En frys. Frysa in. Smaka. En rund boll. Få plats. En pensel. Pensla. Känna på lukten. Bränt. Lukta klart. Förberedelsetid. Skjuts in i ugnen. Ett resultat. Vifta på svansen. Blivit högre. Halvklar. Vispa grädde. Koka kaffe. Duka finare. Sylt. Hemgjord. Hårt.
En pannkaka. Lös. Bre på. Skvätta. Slicka av. Diska. Tåla värme. Pannlappar. Grytlappar. En kaffemaskin. Skummad mjölk. En diskmaskin. Håliga. Vrida. Gräddad. En tallrik. Servera. Kockfingrar. En handduk. Lin. Linneduk. Brodera. Monogram. En gäst på besök. Jordgubbssylt. Aprikosmarmelad. Hjortronsylt. Fikonmarmelad. Ultimata testet. Bända isär. Smöret smälter. En kommun. Tvista. En gästföreläsare.